Get to hear me now. Nej men tjena allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal på YouTube. I dagens video så ska vi köra lite mer LSPRF-er. Okej, en liten kort break i videon. Nu ska vi gå in på Google Chrome och kolla när senast jag la upp en video. Det var länge sedan kan jag tala om. Och idag ska vi köra som svensk polis med Volvo V90. Och ja, som svensk polis helt enkelt. Jag har fixat nya uniformer till det här avsnittet då. Ja, det var ju väldigt länge sedan jag gjorde en LSPRF-video. Men de här uniformerna är inte offentliga. Alltså man kan inte ladda hem dem. Men jag fick dem av en person, vilket är fett schysst. Jag älskar de här uniformerna. Alltså de är faktiskt riktigt nice. Men som sagt, vi ska köra Volvo V90 idag som svensk polis. Jag har inte så mycket mer att säga. Det är egentligen bara rullar ut på nya larm. Och vi har massor nya larm och allting och liksom så. Så ja, vi väntar på larm helt enkelt. Ja, vi fick ett larm om en person med kniv i det här området. Så vi rullar väl dit lite. Okej, det ska vara en tjej. Ja, jag såg henne. Det är hon som går här med katten. Jag tänker att vi liksom ställer oss. Jag vet inte, jag vill typ ha en till bil hit. Assistance needed in the Spoochie okay. Canal. Ja, han springer. Copy dispatch. Victor 13 is in the area. Okej, men vi följer efter henne när hon springer om hon kan inte. Hon kan inte springa från oss i alla fall. Kan hon vända? Ja. Hon springer inte nu där, hoppas jag. Ja, bra. Oh, ja, det blir lite en foot pursuit. Nej, men springer hon ner där? Ja, oh, då behöver vi springa efter. Nej, vi tar fram elpistolen. Nej, men springer hon upp där? Nej, men vem orkar, ärligt? Kom igen då. Okej, hon ger upp. Okej, bra. Hon ger upp. Det var ganska enkelt. Ska vi se lite first person? Nej. Men hon... Oj. Okej, okay, det där var inte med mening kan jag ta. Hon gav upp. Vilket är lite nice. För då behöver vi inte springa så jävla länge till. Och vi behövde inte dra med... Vi behövde inte dra henne med elpistolen helt enkelt. Aj, jag är så dålig på att prata när jag gör en massa annat. Det är liksom... Ja, men vi springer... Oj, där kommer min kollega. Vi springer tillbaka till bilen som är här borta. Så... Vi ställer henne där bara. Vi ska söka igenom henne. Pat down the pad. Min gubbe antar då att eller så här, man märker av att hon är påverkad av alkohol, så vi ska ta ett alkoholtest på henne. Ska se. Hon har, vad heter det? Ja, hon är över gränsen. Hon hade vapenlicens, så det har hon. Vi tar ett drogtest och det får min kollega göra. Vad gör den här då? Här borta. Ja, jag orkar inte ta henne nu. Vi är redan uppe i ett, larm här. Hon är negativ på allting på droger. Jag tänker att min kollega får ta henne till stationen. Nej, det kommer att vara någon. Okej, polistransporten kommer där borta. Vad är det förbi? Ja, det kanske är min kollegas bil som står längst bort där. Ja, polistransporten kommer här. Som ska hämta upp henne. Åh, kör inte på mig. Vänta, jag ska bara se vad hon hette. Kör inte hon är efterlyst. Eller så här, kolla. Carol Lau, tydligen. Nej, inget fel så. Ja. Men vi lämnar väl platsen sådär då. Jag tycker vi är klara med det. Det börjar regna lite också. Trevligt va? Men jag tänker att vi rullar vidare. Okej, vi fick ett larm om trafik. En kollega som hade stöttning på ett trafikstopp. Så vi rullar på det. Jag vet inte, behöver man ha blåljus? Eller är det sirener menar jag? Vi rullar dit utan, vi rullar bara dit med blåljus. Jag menar, vi kan rulla lite snabbt i alla fall.
Jag gillar de här nya syrenerna jag lagt till. De är riktigt nice faktiskt. Det är mer verklighet, alltså så här. Men verkliga. Shit, jag kan inte prata om. Jaha, hur har era nyår varit då? Eller så här, julafton och nyår då? Ni kan skriva i kommentarerna. Om syrenerna då. Ja, vi går ut. Hoppas syrenerna blir avstängda, för det är lite jobbigt. Så ja. Press E to talk. Vi ska prata med han då. Okej, okay, kollegan ska ge han en böter då. Det ska tydligen räcka. Så det var bara det, så det var ingen lugn, eller det var ganska lugnt så. Han har kört lite aggressivt i trafiken. Så. Skriva böter här. Är allting? Ja, okej. Okay. Ja, men det var lite chill larm alltså. Ja, men det var lugnt det alltså. Okej, okay, vi väntar, eller vi hoppar in i bilen och väntar in nya larm helt enkelt. Vi fick larm om att det är någon som håller på att kidnappa här borta. 800 meter bort, så vi rullar fort på det. Så det är någon som försöker kidnappa någon, eller kidnappa någon då. Så vi rullar dit alltså. Okej, nu kanske det blir lite pang-pang. Okej, vi släcker syrenerna här och kollar vart. Okej, det är någon som fraktar honom i bilen. Alltså jag tror det är den där blå vänen där. För den ser lite misstänkt ut. Vi rullar ut här. Kan vara den bilen. Kan vara den här blåa, för det sitter någon här bak, ja där. Vi ska göra trafikstopp på han. Alltså den här såg misstänkt ut från första början. Vi gör ett trafikstopp på han och kollar så allt är lugnt bara. Och låtsas som, det är ett vanligt rutin, en rutinkontroll helt enkelt. Så, nähä. Flyr han eller? Flyr han eller vad är det som... Ja, jag antar att han flyr alltså. Det där gick ju bra. Så. Ska vi ta fram. Ut ur bilen. Visa händerna. Nej, han springer. Nej, ska vi dra... Nej, vi drar inte skott. Jo, det gör vi. Så, upp med händerna. Så. Okej, vi måste... vi tar hit en till bil. Backup required in Little Soul. Vi ska bara arrestera han. Vi måste kolla hur det är med hon som satt där bak. Så är allt okej nu. Eller hon. Jag tror vi skickar en ambulans och hämtar upp henne. Kollar så allt okej. Har du något vast på dig som jag kan... Eller ja, jag kollar om han har något vast på sig. Han hade en pistol, två fingrar, vilket är lite konstigt, och en kökskniv. Det där var ju inte så jättebra. My name is Jeff. Ja, vi springer med han till bilen här bara lite fort. Vi måste verkligen kolla hur det är med hon andra. Vi skickar en ambulans som hämtar henne. Vi är extra säkra på att hon mår bra. Nu ska vi bara söka igenom. Söka igenom hon. Kommer ambulansen här borta någonstans kanske? Ja, jag hör den i alla fall. Ja, den kommer där. Bra. Hon hade inget annat konstigt på sig. Vi ska söka igenom bilen bara lite fort. Så de inte har någonting där. Nej, det var inget olagligt de hade där, tror jag. Vi kör en bergare till den här bara. Här kommer ambulansen och tar henne. Vart? Ja, vi måste ta en pet eller en polistransport till han. Så hon kommer och hämtar upp han. Hon fick ett skott i benet dock. Eller foten, jag vet inte om han klarar det eller inte. Hoppas det. Där är bergaren. Kommer och hämtar skåpbilen. Och ja,
Han blir bortförd där och ambulansen åker. Ja, men det är bra. Den här vet jag dock inte. Ambulansen kör. Den här vet jag dock inte vad jag ska göra med den. Den får typ ligga där. Så jag menar, den ligger ganska bra där. Ambulansen kör med syren och allting. Extra bra. Ja, men vi hoppar in i bilen och väntar in nya larm. Okej, okay, vi fick larm om en biljakt i närområdet. Så vi rullar dit med blåljus. Ska den här kollegan också med dit eller åker han med? Men ni får skriva i kommentaren om vi ska köra snö i nästa avsnitt. Ja, nu kör jag mot trafik. Men jag, snö är ganska nice ändå. Okej, de är här. Jag tänker att vi stänger av våra sirener från morgon. Okej, det är två i bilen. Oj, det där var lite onödigt. Kvalde jag bilen direkt. Men ja. Eller ja. Det är lite för kaos. Oh, jo, jo. Vart åkte kollegan? Oh. Men XC70 är också nice. Nu ska jag nog testa och köra nästa avsnitt faktiskt. Men om ni gillar det, gör, glöm inte att tumma upp och likea videon helt enkelt. Så kommer jag göra flera sådana här videos. Och glöm inte kommentera om ni vill ha snö i nästa avsnitt. Jag menar, det är ändå lite juletid, lite sportlov snart, liksom jullov. Tänk att snö kanske passar ganska bra ändå. Nej, nu gasar vi på lite. Nu behöver vi tappa dem här. Här är de liksom. Ja, ska vi begära spiknattor kanske? Okej, de spiknattor satt ut. Nej, så satte de ut fel där. Det var ju dåligt. Ja, vi kör på flera spiknattor. Okay. Nu sitter de. Bra. Nej, inte utan. Nej, jädrar. Åh, såg ni hur den här polisbilen flög? Jädrar! Åh, ja. Vi kan ta upp pistolen. Okej. De bara slänger ut bilen. Där kommer en till kollega. En Skoda. Ja. Ska jag arrestera henne, eller? Ta Arne, ta hon bra. Det var en plan, ja. Okej. Helikoptern är där uppe. Ja, vi söker igenom henne som inte hon har vatt på sig, som vi kan skära oss på. Kollegorna drar, alla kollegor drar. Ja, de bara lämnar oss. Ja, snällt. En granat. Det var inte bra. Jag tänker att vi sakta ner trafiken lite. Jag vill bara få bort henne och bilen och så. Vi Two sucks between separate vehicle. Kommer kollegan, kommer med polisbussen. Vi ska bara söka igenom den här personen innan de tar han. Nej, men jag tycker det är riktigt nice att vi är tillbaka på YouTube, speciellt med LSPF video. Så det är fett nice också. Ja, han hade inget konstigt annat på sig, eller konstigt annat, bra svenska. Han hade inget konstigt på sig, så olagligt så. Jag menar, vi kan väl typ ställa oss här bara. Nej, vi ställer oss här bara. Varför nu, så vi kan släppa på trafiken lite. Det verkar, just det. Kanske behöver bärga till den här bilen. Nej, men kommentera lite hur ert nyår har varit. Ja. Det är helt okej alltså ändå, utan att man får träffa någon människa, men ändå liksom det. Det är liksom så. Okej, vi fick ett larm om vi ska gå och kolla. Jag tror det är ett larm så att det är någon som är har ringt in och liksom inte mår så bra. Så ska vi åka och kolla hur hen mår. Två som är typ dit. Jag tror det är så. I alla fall, vi ska kolla lite hur han mår och så. Jag tror det är sånt larm. Okej, så vi börjar närma oss personen vi ska kolla upp då. Oj, nu kör vi lite hypp som happ här.
Så det ska tydligen vara något som står på vägen, vilket inte är så bra kanske. Ja, vi kör lite syren i sista vägen bara för att komma fram lite fortare. Där står någon, va? Ja, det är en kollega där. Aha, men då kan vi släcka. Han skjuter mot kollegan. Kollegan nere. Hit på ambulans. Stäng av alla vägar. Och så hit på ambulans fort. Ja, vi behöver nästan två ambulanser. Och en till kollega. Det här var inte superbra. Kollegan nere. Vi får ett till land, eller stänger av så vi inte får någon land igen. Men gud vad ambulans här. Ja, här kommer flera kollegor rulla in också. Den här passaten är riktigt snygg också faktiskt. Den är så här, alltså de har gjort dem bra ändå. Det är liksom så här. Ja, då är ambulansen håller på att fixa här. Här kommer fler kollegor in rullande. Vilket är bra. Can't let it slow me down. Oh, Jesus, we lost them. Nej, båda avled båda. Ja, det var inte superbra. Okej, båda avled, kollega avled. Ja, det är inte så jättebra alltså. Vi tar en likbil. Nej, det är ganska, alltså det är så här grovt att säga likbil känns som. Det känns så här. Oj, ja, nu är det många. Vad är det här för bil då? Vi tar en bergetram. Här är också en bil. Vi tar bergetram här bilarna. Jag orkar liksom inte hålla på med dem. Nej, du kör på polisen eller vad händer här? Synd att kollegan avled. Sköt de så mycket på honom? Han verkar inte blöda i alla fall. Nej, vem? Ja, här plockar de upp den här. Ska vi se om den plockar upp den andra eller om bara plockar upp han. Ja, där är det kaos borta för jag bara för att jag spärrar av. Jag vet inte, om vi kan nog lämna platsen här så fixar kollegorna och allting det. Så åker vi helt enkelt. Nej, men tack så sjukt mycket för att ni har kollat på just den här videon. Det uppskattas otroligt mycket. Om ni tyckte det var kul att kolla lite LSPFR så glöm inte att droppa en fet tumme upp. Prenumerera om ni är nya. Och när ni har tryckt på den där lilla röda knappen där nere så ser ni att det finns en klocka som ni också kan trycka på så ni inte missar några videos från mig. Så syns vi i nästa video. Peace out.